80, höger 5 minus. Höger 5 minus, vänster 5 lång ner på 3 minus 30. Vänster 5 lång ner på 3 minus 30. Så höger 4 60. Höger 4 60. Höger 4 plus halvlång öppnar ner på 3 plus. Höger 4 plus halvlång öppnar ner på 3 plus. Vänster 2 plus. Vänster 2 plus 80. Höger 5 80. Vänster 5 halvlång ny på något. Höger 3 plus. Vänster 5 halvlång ny på något. Höger 3 plus 60. 60. Höger 5 minus kort. Vänster 4 till höger 5 lång ny på 4 plus 40. Vänster 3 höger 5 lång ny på 4 plus 40. Vänster 3 minus i vägskäl in och ytter 60. Vänster 5, höger 5 minus 30, vänster 4 minus 30. Varning, höger, vänster 5 minus, höger 2 plus. Vänster 5 minus, höger 2 plus, vänster 1 i vägskäl, smalt. Ja. Varning, höger 3 lång, ner på 2 minus, ner på 2 minus, 30. Ner på 2 minus, 30. Så höger 2. 30, vänster 2 plus, vänster 2 plus, 50, varning öppen vänster 1, 80. 50, öppen vänster 1, 80, sten in och. Sen höger 3, 40, sen höger 3, 40, sen har vänster 3, 60. Vänster 4, höger 3 minus, öppna halvlång, höger 3 minus, öppna halvlång och ny på 3 plus, 100. Vänster 4 plus 60. Vänster 4 plus 60. Sedan har du höger 2 plus. Höger 2 plus. Vänster 2. Vänster 2 efter. Vänster 2. Höger 2. Höger 2. 30. Höger 3. Höger 3. 30. Vänster 3 minus halvlång 80. Vänster 3 minus halvlång 80. Vänster 4. Höger 3. 30. Vänster 4 minus. Höger 3, vänster 4 minus varning. Höger 4 minus sten inom. Vänster 3 minus. Höger 4 minus vänster 3. I höger 2. I höger 2. Vänster 4. Halvlång. Ny på 2 plus. Vänster 4 halvlång. Ny på 2 plus. På krön omgående höger 1. Omgående höger 1 i vägskäl. 50. Bra. Varning höger 2 plus. I vänster 3 smalt. Höger 2 plus i vänster 3 plus smalt. 100. Sen höger 4 över krön 40. Sen höger 4 över krön 40. Mål i vänster 4 över krön öppna. Mål i vänster 4 över krön öppna.